Hallå du, men klockan är 5 på morgonen nu, så det är därför jag ser så här och låter så här. I alla fall, jag tänkte åka till Åre. Det är ju den nya serien nu. Och nu kommer vi inte åka bil dit. Vi kommer inte åka nattåg eller någonting. Eller, vi kommer åka bil till Göteborg och flyga dit för att det tar 1 timme och 42 minuter. Och flyga till Åre. Så i alla fall, jag måste klippa på mig nu för vi har lite bråttom. Nu har jag gjort en liten video här när vi åker lite bil. Så jag vill bara säga att ni måste sänka nu för att jag råkar ha väldigt hög musik på videon. Så sänk, sänk, sänk! Jag har med mig en mic här, så ni hör mig så att jag inte behöver prata så högt. Så det är i alla fall bra. Vi har en precis, men vi syns sen i alla fall. Ja, då sitter vi här på flyget och äter frukost. Det här är då morotsjuice och jag sa det var chili där i. Och morot. Morot. Här är lite yoghurt. Lite rostat müsli. Lite bröd. Lite smör här. Brigott. Och lite skinka och ost. Tomat som jag hatar då. Men ja. Och sen har vi den vackra utsikten här. Ja. Så, vi ska äta klart här och sen syns vi alldeles strax. Nu håller vi på att landa. Det är stor hem då. Yes, då var jag äntligen framme i Åre och resan har varit bra. Det har kommit väldigt mycket snö sen innan, vilket är jäkligt bra, men man kan inte öppna balkongen för att det är så mycket snö. Jag lovade inte någonting här uppe, utan det är själva den, liksom, så mycket snö det. Ja. Och sen gången. Här har jag borstat, men liksom gången hit är ju, ni ser. Yes, då var jag här i min kusins rum och han har en tavla för mig när jag var 12 år. Här är mina GoPro-saker och det finns ett bad där nere som är underbart härligt och roligt. Så ni får vänta tills den videon kommer upp. Jag kommer åka väldigt mycket off-pist och skid, alltså så här, åka i skogen för att det tycker jag är väldigt roligt jämfört med att bara åka i en backe. Och så kan vi träffa en familj också som kommer från England som heter Dixon. Efternamn. Och de är jättetrevliga, men för att denna video inte ska bli för lång så avslutar jag videon här. Så ni får jättegärna kommentera, någon snäll kommentar. Prenumerera ifall ni inte redan gör det, snälla gör det. Och tumma upp om ni tycker om denna. Om ni inte tycker om denna, tumma upp. Om ni tycker om denna, tumma upp. Alltså, den finns ju där fast man ska trycka där, men inte tumma ner-knappen. Alltså, den borde inte finnas där, den här dislikes-knappen. Den borde inte finnas där. Hoppas inte någon trycker på den.
Nu kommer någon säkert göra det bara för att jag sa det. Fan. Skitsamma, vi syns i nästa video i alla fall imorgon. Hejdå!